Ja, nu gick AWAC som jävla MiG 25 år. Ja, är det after work flygning imorgon också då? Vad sa du? Är det after work flygning imorgon också eller har ni andra planer? Jag har middagsplaner vid 17.30. Jag vet inte hur länge de håller på, men troligtvis inte in till 8.9 där i alla fall, så det borde vara lugnt att flyga. Ja, jag ska också käka middag vid 17.30 tiden någonting. Ja, men då låter det ju som att vi kommer hem ungefär samtidigt. Ja, jag borde vara hemma vid 7.30 senast. Stefan lyckas fan hålla precis under 150 knop. Då är det jag som minns fel och landar alldeles för snabbt. Bevisligen går det att flyga i 140. Fan, tog vi ett airfield nu? Ser du aldrig att lyfter ovanför mig? Jaha, nej, jag missade. Jag kollade på kartan precis då. Ja, det är två plan som lyfte. Vad fan, vilket var det som var Megiddo då? Jag såg ju det nyss. Nej. Jaha.